så innevarande. Nej, det ser för fan ut som jävla budgetmärke. Det är inte tänkt på att han är. Det är bara jävla typ Nike-märke. Vad fan, det är skit. Alltså, det har ju skitfult. Mm. Det har ju, nej, men det är ju ingen ful. Liksom. Det är en båge. Ja, det är sån här, men det är en sken liksom som går runt. Skitful. Är det där? Ja, så. Det ser ut som en... Och så slutar den med en gul sken. Vi körde väl klubbmärken i podden för några ja, för år. Ja, för samma. Ja, då jag sa det här med när killen fick beep mig i 5 sekunder. Killer som ska klippa den här podden. Och vi har ett problem för vi... Jag har ingen jobb. Ja, det är ett problem. Jaha, vi kör alltså. Ja, men det rullar lite grann. Ja. Vi kommer få... Vi får lösa gingen på något sätt. För killer har inte gingen i sin dator. Vi får... vi försöker gingen live. Som du hade som förslagmackan. Mm. Så vi gör så. Live gingen på. Det blir vad det blir. Och sen så hoppas vi att killer klipper ihop någonting kul den här veckan också. Nu kör vi. Kul. Givetvis så jag fixat det så ni ska få lyssna på den riktiga jingen. Den kommer alldeles strax. För det här är Hipspodden avsnitt 85. Och det presenteras förstås av mig, Johan Karlsson. Hibs enda och därmed bästa nummer 85. Podden, avsnitt 86. Killepodden. Eller borde varit. Det skulle ha varit. Det skulle ha. Men ja, vi har tagit ett par dagar extra på oss istället. För ja. Att nyktra till. Exakt. Ja, eller samla oss i alla fall efter urtåget och kvalet. Eller urtåg och urtåg, men finalförlusten. Jävligt tråkigt för er. Jag är klar för Lilla nästa år. Ja, det var någon som frågade direkt att det var snäll. Ja, jävlar. Det var fantastiskt. Det är fan... Too soon. Ja, men... ja. De trodde att du var en kille man kunde... You had it coming. Ja, de skulle bara veta vi hade på utgångsin på Twitter. Ja, ja, som jag var redo på att unleash. Om jag hade... ja, unleash the Kraken hade jag redo. Jag var bara lite besviken därefter och radera bort. Ja. Vad händer nu? Kommer det är du? Brandlarm. Nu måste vi utrymma allihop. Varför? Varför det? Nej. Varför? Jag ska släcka dem här. Nej, det är maskin faktiskt. Ja, men det är spotlights som blir varma kanske. Men det är var ingen brand här. Ja, men spotlights som blir varma, det är ju drar ju på ström. Ja, hade precis. Fan, Niklas är ju en jävla mångmiljonär. Han vill visa nu igen så att han är elektriker i grund och botten, att han vill ha ett elektrikerjobb. Ja, men frågan är, vad blir det här hus? Det är diskmaskin. Det bästa för att jag inte ger mig något jobb alls. Varför då? Jag vet inte. Okej. Den här podden start bra tycker jag. Bra ja. Tempo, bra tugg. Rör linjer. Ja, linjer. Rör tråd heter det till och med. Ja, nej, jag tappar allt. Vi rycker upp oss. Ja, ska vi kasta oss på kvalet? Ska vi kasta oss på kvalet direkt så har ja. Det klart. Ja. Vi har kvalat mot Lillån. Vi har förlorat mot 2 raka matcher mot Lillån. Mm. Vi säger grattis. Ja. Jävligt bra jobbat Lillån. Det är klart bästa laget i kvalet. Ja. Är klara för allsvenskan. Vi lyckades inte riktigt hela vägen. Nej. Nej. Vad säger vi om matchen? Skit. De gör en jävla bra match. Ja, inte... Den andra. Ja, sorry. Kändes som att de gör nog en av sina bästa matcher den här säsongen. Ja, det verkar de tycka själva också att de kom upp på riktigt bra nivå. Pika brutalt och det gjorde inte vi riktigt. Nej, det var väl lite skillnad vi gjorde, skulle jag väl påstå. Vi gör... Vi kommer inte upp på nivå överhuvudtaget, så vi är trött. Bensinen känns lite slut på samtlig. Och det är helt värt den för Lilo. Bönnerna sitter på blå. De sätter läge. De har bra kombinationer. Ja, men de har flyt i spelet. Vi har helt värt den. Då blir siffran stor. Så är det. Det är ett bra lag. Ja, och att siffrorna blir stora någonstans under matchen så blir vi ju tvungna att välja väg. Ja, jo. Vi kan ju inte vi börjar ju gå för 10 minuter in i andra liksom. Vi måste ju chansa bort sista delen av matchen. Antingen så lyckas man 1 på 10 och vända på steken. Eller så 9 av 10 så blir det stora siffror. Jag hade varit sjukt besviken om vi hade förlorat matchen med 2 mål. Ja. Om siffrorna hade varit kvar som i mitten på andra perioden. Mm.
Ja, eller en på 10 som vi har gjort 4 av 5 den här säsongen. Har ju vi vänt som det läge. Så det kändes ju inte kört. Liksom. Nej, nej, det gjorde inte. Men det blir ju ändå mycket större siffror än sån här matchen bara det blev en vanlig serielungsmatch. Ja, så att, att Lillån slår oss med stora siffror i 2 matcher, det hävdar man väl bara av okunnighet. Däremot så är Lillån spelmässigt bättre än oss i bägge matcherna. Mm. Det är en klar skillnad. Så det är inte på något sätt orättvist. Nej, nej, det kan man ju lugnt säga. Det är ju vad det är. Det lyckas ju framtappen när du tar på en skoa. Det lyckas ju bibehålla en framtappen mot oss. Framförallt gör de det, för vi, även om vi kanske inte kör över Arvika någon match, Arvika är ett riktigt, riktigt bra lag. Och vi går ändå in och vinner 2 matcher mot Arvika. Vi har också någon typ av formtopp i början på playoffet. Men skillnaden på oss och Lillon är att de klarar av att bibehålla den formtoppen i 5 matcher. Mm. Vi bara är 2 egentligen, eller 3. Ja. Kroppen är fan riktigt trött efter Arvika-matcherna. Det var så jävla mycket Hawaii innebandy. Mm, ja. Ja, det har vi väl också varit ja, lite grann på. Ja, exakt. Vi var tidigt in på direkt efter matcher i omklädningsrummet. Det tog väl en halvtimme kanske i omklädningsrummet när vi satt och diskuterade lite. Var att, jag är helt övertygad om att våra 3 matcher mot Arvika var mer fysiskt krävande än deras 3 matcher mot skolan. Och det baserar jag inte på att vi är en bättre lag, absolut inte det handlar om. Men det, när vi har spelat mot Arvika så har det varit rockabilly innebandy. Det har varit fram och tillbaka hela tiden. Hawaii. Arvika är ett otroligt fysiskt tungt lag också. Så du får ju faktiskt väldigt mycket med närkampsspel och allting. Lillån och Skoghall är 2 ganska lika lag. Tycker de har böllat av mycket speltid. Spelar mycket bak hörni. Ja, men det där har varit in på förut. Ja, men exakt. Lite lugnare tempo. Ja, men exakt. Lite lugnare tempo. Så det är klart att jag tror inte att deras 3 matcher tog lika hårt just fysiskt som våra 3 matcher gjorde. Och det speglar bägge det här mötet, vill jag säga. Det känns som att Lillån spelare har mycket mer energi. Det är ju också att jag kan känna att Skoghalsvalen då, om de nu hade slagit ut Lillån, var ett bra val. Att de lät, som jag har sagt under tidigare tillfälle, Hagfors och Arvika stånga sig blodiga mot varann. Mm. Nu blev det ju Lillån istället som fick skörda frukten av det, i och med att de var det bästa laget i den semin. Mm. Så ja, det vill jag ha en lid på. För jag tycker inte att vi är sämre lag än Lillån annars. Det har vi ju inte varit under säsongen heller. Alltså visst, det är klart att det kommer undan med en vinst. Vi kryssar i höstas. Mm. Men jag tycker ju inte att det är bättre än oss när laga ligger på samma form, om man säger så. Nej, däremot så får man ju faktiskt väga in att det handlar om att hitta toppformen, så att de har gjort ett bättre kval. Det kommer vi inte för. Nej, men så är det ju. Och det har vi ju inte sagt något annat med heller. Mm. Men jag tror det är det som speglar det här 2 matchbilderna. För det känns inte riktigt som att, visst, det är klart att vi är nära resultatmässigt borta i Örebro. Mm. Men spelmässigt i 2 perioder så är vi inte nära. Nej. Det tycker jag inte. Och i den här matchen så är vi inte nära hela matchen. Nej. Vi tar 1-0 och sen så är det klart. Sen så är vi inte nära. Sen är det Lillån, ja. Och ja, det är att ta lärdom. Det kommer nya år. Gör det inte? Så är det, definitivt. Så, ja, tungt just nu. Men. Ah, fan, jag var på väg att släppa det lite grann fram tills vi satt oss. Ja, jag med. Fan dåligt, jag har inte tänkt på oss. Vi ser 2 gånger lika mycket. NVT-bilden. Du vet, efter Arvika-matchen. Du vaknar upp. Klockan är 7, du är inte trött. Du är pigg, du vill till skolan. För då får man höra de här. Fan vad grymt, fan grattis. Och läs tidningar. Ja, sen kommer man. En till personalrummet. Ja, personalrummet. Allt är fantastiskt. Alla mils är på en sådär. Mm, som as usual. As usual. Man så var det inte efter Lillon-matchen. Nej, milfarna stopp. Milfarna tog avstånd. Ja. Du var personen någon grata i Hagfors. Med Jedovic går och tar en kaffe, går in i klassrummet. Först när hans elever säger, du förlur till helgen. Med Jedovic säger, ja, tyvärr. Du tar det nästa gång och då vill man... Ja, då blir man inte så glad. Men i alla fall, med Jedovic går och tar påfyllning på kaffet. Ser tidningen. NVT levererar. Så NVT. De aldrig har levererat förut. Alltså den bilden... Alltså den är så hemsk. Alltså nu tänker jag på den, då vill jag... Då vi sitter på rad där, jag sitter vän mot vägga. Och så sitter... Ja, man ligger i hörnet. Och de flesta sitter på bänken och tittar tomt rakt framför sig. Ja, exakt. Ja, bra bild ändå. Det får man ändå ge dem. Ja, den ska de ha för. Fång verkligen momentet, om man säger så. Ja, och det... Jag kan inte hålla mig, så jag skickar... Victor är med på en bild. Jag skiter i att vi förlorar. Jag skickar till lagchatten. Att vet du? Ja. Och då kan, efter kände jag kanske too soon, men... Det var lite too soon kanske, Ines, men... Regler är regler. Nej, oh, för övrigt, när vi egentligen är inne på böter där. Närrikes Allehanda har ju rån mig deluxe den här månaden.
Vi har ju bötesystem och där ingår ju att om du är med på bild, där du är ensam bild, hipster på bild, så är det 50 kronor. Är det två hipster på bild och du ingår så är det 30 kronor och tre hipster så är det 20. Var ja. Närrikes Allahanda lägger ut 37 bilder efter mötet på nätet. Jag lyckas vara med på, ta mig fan med varenda jävla bild. Jag har 680 kronor i böter den här månaden. Ja, det är helt bedrövligt. Men ja. Ja, men jag gick med på en sån swipe-bild. Mm. Ja, 37 bilder. Det kan du för fan inte räkna. Bötesnazisten Tony Walter. Du kan ju ta det till domstol och betala 200 kronor extra om du vill. Ja, men grejen är att jag är min egen advokat. Och det är jag som är advokaten som tar upp det till domstolen. Jag börjar kolla på Suits. Mm-hmm. Fan vad bra det är. Ja, det är. Fan vad bra det är. Jag ser mig lite som han. Ja, jag känner mig också som han. Jag vill se mig som han, men sen tänker jag på att jag är fan inte smart. Nej. Det var det. Kolla på det. Thomas och Andreas kollar på det. Ja, riktigt bra. De sitter ju 6 timmar om dagen och pratar om Game of Thrones också. Oh, det kollar jag också. Det kan jag tröttna på. Ja. Nya avsnitt om 2 veckor. Ja. Har du läst den där boken på 800 sidor om den där delen av den där världen som du utspelar sig i och den där draken? Norrlandingsnördar. Nej, förutom vår sista match, eller våra matcher nu då, vad känner vi spontant om kvalet när det är klart? Eller har ni suttit hemma på kammaren? Jag vet på kammaren? Jag vet vad Anton har tänkt i alla fall. Att jag fan vad gött att golfsäsongen var. Fast han sa att det inte högt den här gången. Nej, han gjorde inte. Det var... Nej, men vad tänker vi om kvalet? Nej, men... Som helhet. Ja. Det är någonting vi inte har gått igenom som vi ändå... Otroligt positiv upplevelse. Mm. Alltså, ärligt. Ja, med distans så kommer det vara det. Jag tänker så här att det känns inte som en positiv upplevelse, men det är det. Ja, men jag känner att det redan har börjat komma. Att det är en positiv upplevelse. Jag redan känner nu. Att jag kommer fan aldrig komma upp i seriesystemen. Var det inte Benga som sa det efter finalförlusten mot IBF Örebro i JAS? I JAS. I Bosnien. Kommer fan aldrig vinna någonting. Ja, jag kommer inte höra det, sa han säkert. Jag kommer bara höra att han gick runt och knäckte alla Anders klubbor. Va? Albin Englund försöker ju knäcka sin egen klubb. Ah. Han lyckas inte. Bengan tittar på honom och gemer han där och bryter av honom. Albin la hela sina 40 kilo på den där klubben. Ah. Mr. Burns. Det låg en 40 klubbor i den där papperskörjan. Bra penningar där. Ja, det var bra cash i den papperskörjan. Det var bra. Men nog om det. Vi behöver inte gå in på ännu en finalförlust, känner jag. Alla Örebro-lag knäcker oss. Ja, jävla Örebro-lag alltså. Jag är så trött på Örebro-lag. Och Niklas. Mordor. Jag vill inte få det, men han är fan ett spöke för dig. Du klär, du kommer aldrig vinna mot Grana. Grana. Kung Grana. Mm. Nej, man har bra fast. Vi har ju bara tagit en pinne mot Lidl. På men vad fan är det med Örebro att han ska ställa till allt kul? Men Niklas kan ju inte tänka på innebandyn då, utan han tänker bara på... Ja, men det var ju Örebro sist, nu är det Lillån. Nej, men jo. Jag hade inga sådana tankar under de här matcherna. Det störde mig inte alls. Du bara tänkte på ringen och Mordor. Grana är ju dessutom, det är väl den enda sköna Örebroan som finns. Ja, och Lindjärde, han är skön. Ja, Lindjärde är skön. Ja, men han är väl för Karlskoga. Nej, för fan. Ja? Nej, Lindjärde är från Blickebacken. Jag tycker om IBF Örebro hela laget. Jag tycker de är fan trevliga. Ja, men alltså jag pratar ju inte om att det är därför jag hatar Örebro. Det är Örebro som fenomen inte tycker om. Jag hatar ju Örebro för att de vinner över oss i finalmatcher. Det är därför jag hatar dem. Nej, men Grana är bra kontakt, alltså det är inga problem alls. Det är mer lillebrorskomplexet som spökar. Det gör inget. Skitsamma, men jag är inne på lite grann som du, Mackan, att det här är en... Det här är en väldigt positiv erfarenhet för klubben, för laget. Nu har vi ändå gjort ett fjolår där vi tog oss till kval. Och det var väl ingen som hade förväntats eller budgeterat med innan egentligen. Utan det blev en bonus. Nu hade vi som förväntning, inte förhoppning utan förväntning, att gå till kval. Vilket vi gjorde. Vi tog oss dessutom förbi första rundan. Fick känna på ett finalspel. Och fick blodad tand och jävligt sugna på att faktiskt bygga en verksamhet som håller för att gå upp. Och förhoppningsvis så kan det vara en målsättning framöver att okej, nu har vi faktiskt fått känna på det här och nu tror vi att vi kan vara mogna nog och greja också. Ja, och sen så tror jag det är väldigt viktigt att inte se blind på just kval. Alltså, för jag menar, vad fan, ja visst, vi hade förväntningar på oss att gå till playoff. Men det förväntningarna låg ju att vi skulle sluta topp 4. Mm. Vi blir ju tvåa i serien. Jag menar, vi slår poängrekord i Hibs. Vi har aldrig blivit en bättre placering. Vi är ett av de två bästa lagen i serien. Ja. Vi är ett av de två bästa lagen i playoffet. Ja.
Vi är ju en så där tar vi med råge. Väldigt bra säsong sett i både förväntningar och målsättningar, skulle jag säga. Sen så är det klart att när man väl står där så suger det ju upp. Och då tycker man ju att det är misslyckande. För att man har chansen att stå i en final. Absolut, men sett i alla andra aspekter så gör vi ju en mycket väl godkänd. Vi kan ju definiera kvalfinalen mot Lillån som... Ja, som ej godkänd. Men vi måste ju definiera kvalet som godkänt. Vi måste ju definiera säsongen som riktigt lyckad. Jag jämförde ju playoff-finalen som Sagan om ringen då. Men istället för att Frodo kommer in i den där grötta, släpper ringen, allt blir bra, blir hämtad på fåglar och allting, och Aragorn är konungens återkomst, så går orkerna ut och kör över där. Frodo dör på klippa, Gollum äter öppen, fortsätter av ringen, orkerna tar över världen. Det var det som hände. Skit. Men hur går det för orkerna nästa år i Allsvenskan då? Någon kommer tillbaka. Det ska tillbaka. Orker då? Ja, jag vet inte. Är det Sagan om Lillons återkomst? Nej, men det kan jag inte alls diskutera. Jag vet inte. Jag. Det är väl en universitetsstad, stor potential till en världsspel. Bra grund att stå på. Duktigt klyschiga svar. Tack så mycket. Fråga. Tack så mycket. Du vet sista målet? Ja. Var Borneback för kort för att du skulle se honom eller överlistan dig? Var han en hobbit som smög dit och... Ja. Lite som Hobbit-filmen. Han var deras inbrottstjuv. Ja. Och så bara snodde han bollen och la in den. Ja, jag vet inte. Jag skulle påstå att hobbitar är god, så det är ju Niklas som är hobbit i så fall. Ja. Eller du då. Ja. En Gollum Borneback. Svår att lita på. Svår att lita på. Nej, jag vet inte. Jag skulle försöka trampa runt och dra ett skönt dragskött. Det... Han yxhugg sig genom mig och tog ballen istället. Ja, det inte spelar någon roll. Nej, jag sa det till domen då. Det spelar ingen roll. Det är lugnt. Släpp den. Jag bryr mig ingen mer. Kan det bara ta slut? Ja, exakt. Massakern. Nej, men hur känner ni nu då? Vad går era veckor till nu efter en sån här match? Jag gymmar hela veckan. Du är igång igen, du. Jävlar vad jag kör. Två benpass. Är det för att impa på provträningarna sen? Nej, det är för att jag ska vara jävligt snygg i badbrallor. Men där är du ju. Ja, men vaderna måste pumpas upp. Ja, man måste komma ner i bodyfett. Då dålig calves. Men jävlar, vilket bröstpass jag drog på idag då. Vad sitter jag hemma? Vad käkar jag nyss, grabbar? Kyckling, ris och... Tårta. Protein shake, käften. Vet du vad jag gjorde då? Nej. Svängde in. Jag började med super cheese nu på Donkot. Tyckte var tre olika sorters ost. På ja, exakt. Mm. Eller det låg liksom fritera. Olika... Super cheese. På burgare? Ja. Och så har de lagt in fullt i olika oster, alltså, och så är det lite mer. Det här är varför vi inte går upp i Allsvenskan. Ja, okej. Okay. Ja. 70% utav truppen är jävla hobbyidrottare som du. Ja, men jag tar på mig det här inne. Ja, varför käkar du inte frukost hemma för och sånt? Va? Varför? Ni bröt ju massa ritualer och sånt. Jag käkar för frukost. Det var Viktor. Vad smakar du då? Det var inte ditt fel, det var Viktors fel. Vadå? Han käkar inte frukost hos sina föräldrar. Nej, Viktor var ju usel i fallet. Ja, exakt. Han var ju skitdålig. Nej, men det var ju för att Herman var sjuk. Vi kunde inte hit och äta eller någonting. Dåligt ansvar. Mitt mål tror jag sommar är att komma i badbyxor. Ja. Men, ska vi stå i vassen? Nej, jag är ingen badare längre. Det är ju olika perspektiv man har på saker och ting. Så är det. Jag får åka ut i gran och bada. Nej, men man gör väl lite speciellt det här, Vicka. Jag har tentaplugg, Henrik. Jag är helt slut. Jag just det, du har lite att ta igen nu. Ja, exakt. Jag har ju lagt ner skolan över kvalitetsperioden. Och det fick ju bit med rejält i arslen nu. Tack, Erik Järnberg, säger du. Ja, tack. Tack, Erik. Som är Mackans bro, bara som ni vet. Ja, det är min bro. Vad vill du komma med? Vad tackar du honom för? För att Mackan klarar någon jävla inlämning. Vad fan? Ja, hjälper mig en del. Det är jag lugg efter med. Han är bro. Ja, men då, vet du vad vi gör? Vi trampar vidare. Vi är på lättare. Då säger vi så här, då säger vi grattis Rickard Eriksson, grattis Adam Colling, grattis Adina och grattis Johanna. Johanna Hultgren och Adina Adolfsson. Ja. Vad sa han nu? Va? Du sa Johanna Hultgren och Adina Adolfsson. Johanna Hultgren och Adina Adolfsson. Ja, bra. Som har tagits med i landslaget. Ja, kul. Kul då kommer samlingen. Ja, jättekul. Kul att Colling fick en ny chans, för jag tänker att det måste vara svårare att slå sig in i herrtruppen nu. Mm. Med att de ändå det laget som har VM snart. Mm. Rickard har ju varit med
i sammanhang tidigare. Adam kunde man nästan tänka sig ändå att okej, det kanske börjar bli lite kört nu om man inte, när han var formtoppad, fick vara med på grund av skadan. Men nej, jävligt roligt. Det ska bli kul att se vad han kan, ja, vad han kan få ut av sitt spel i den typen av miljö. Kul att många värden är. Mm. Bra även att folk ser att man kan ta sig med även fast du inte spelar i allra störst lag. Exakt. Att man har den möjligheten även fast man är kvar. Mm. Så att säga på hemmaplan i världen. Exakt. Vad försonar du ut, Innis? Vad är det för fel? För att du inte pratar om Serbiens landslag. Nej, men vad fan. Jag såg det är inte på... alls kul att folk kommer. Jo, Johanna har de väldigt kul, men jag vill också med i landslaget. Men, landslaget. Men du får ju redan tack nej till det här, Innis. Du har gått med i Serbien. Jag ångrar mig väl. Ja, ja, men du får ju ring till Vara. Jag såg dig på bild faktiskt. Gäller det här också? Vart då? I bötesystemet. Ja, vad har du på? Norska innebandyförbundets hemsida lade ut en bild när de presenterade sin trupp. Och då en bild från Serbien-matchen. Jag blev intervjuad då. Du är dessutom den enda hipsspelaren på den bilden. Mm-hmm. För det är 50 spänn. Mm, jag har ingen hipskläder på mig. Nej, ja, men det spelar ingen roll. Det spelar visst. Nej, då åker du lite. Du har röda kläder. Man ser inte vilken logga. Nej, man åker då. Det kan vara Norge mot hips. Ja. Ja, eller så kan det vara Per Ols. Menar ni i den matchen som jag sprang förbi Ketil Kronberg så här lätt, eller? Ja. Kommer du ihåg när jag la ut ett par tunnande en, två eller tre gånger på den löpningen? Han tunnade inte. Vadå han? Jag sprang ifrån han. Mm. På riktigt. Mm, men fick du med en boll? Ja, det fick jag. Fast jag missade läget. In i sportsberång förbi. Ja. Ja, nej, men det kommer jag ihåg. Jag satt och koll på det. Det var fast jag var tvungen att sudda bort vad det stod för vi loggade med typ 8 någon. Ja, men det är skit. Det var... det är skit. Sånt behöver vi inte bry sig. Det var kul. Nej, kul med folk i landslaget. Mm. Och kul att ett par värmländska lag är iväg till innebandyfesten också. Mm. Skohals grabbar, jag vet inte, kör de igång idag eller? Jag tror inte att Skohals grabbar kör igång idag. Däremot kör damerna igång. Vilka Karlstad? Ja, Karlstad. Hur står de kvar vid? Det ska bli intressant att se hur de klarar sig här igen. Mm, kör det. Sen säger vi så här. Grattis Umeå City! Klar för allsvenskan. Ja, fan bryr sig. Ja, men vi bryr oss. Som slog ut Jimonäs Umeå, eller Umeå Jimonäs, vad heter det? Mm. Mm, Jimonäs Umeå IF. Vann de två raka? Två raka, bägge i sadden. Starkt. Då förlorar jag hellre så som vi gjorde. Ja. Kan man lugnt säga. Än att förlora två raka i sadden. Ja. Grattis Rotebro. Ja, alltså. Rotebro ska spela allsvenskan. Mitt Rotebro, där hängde jag en del i 15-årsåldern. Ja, jag har hört att du har haft... Var fan, vart ligger det ens? Haft Galerien. Varför, vad har du gjort det då? Ja, frian när jag var yngre. Är det så? Ja. Mycket juggar i Sollentuna. Är det? Jag blev skallad av en jugge faktiskt. Är det så? Ja. Som kuriosa. Var inte juggen typ 1,90? Bra kuriosa. Nej, eller? Den juggen var 1,50. Ja, knäen. Ja, det är så. Ja, men vad fan du... Det är som Tim. Tim Strömgren har på typ... körde mot, det var en tonad Mercedes berättade han, och så typ åkte han omkring och bländade energi. Och så åkte de efter honom, så när de gick ut alltså, där bländade han en bil med tonade rutor? Ja, en Mersa dessutom. Eller jag vet inte, han stod och körde efter och liksom tog på helljus och skit i alla fall. Och då körde de efter han, och så kommer han till Stato och så går ut och ska handla. Och så kommer det fyra stora jävla juggar ut ur den bilen och går efter. Vem trakasserar ens folk i en Mersa? Vem gör det? Vem trakasserar folk överhuvudtaget? Ja, det är väl kul så. Ibland. Typ. Ja, men då... inte med tonade rutor. Inte en tonad Mersa. Nej. Det är ju, vem gör sånt? Det är den... Vill man bli dödad eller skjuten? Eller vad är grejen? Ja. Han söker kickar till. När det inte är säsong. Mm, när det är kickar. Han har såhär klassiskt ställe när vi åker hem från Karlstad. Då ska han alltid moona någon. Okej. Okay. Det är Tim Strömgren. Ja. Och det där asset är inte vackert heller. Det nej, det ska gudarna veta. Det, ska... det är det inte. Ja, Karlsson får klippa det här. Nej, nej, det ska inte klippa. Det är det klassiskt. Grattis Onyx! Ja, det är det. Publik! Ja, här kan vi slå publik. 1700 någonting i första kvalmatchen. Mot när vi hade hemma då. Mm. Sen var ju Älvsjö la ut Fyrsjö. Till den sist kvalmatchen nu. Och det... biljetterna var slutsåld på torsdag när matchen spelades på lördag. Mm. Så helt smockat. Gick inte att få in fler. IB positivt. Hashtag. Ja, exakt. Onyx med 5-3. Sista avgörande i ett hit kvar. Vet. Det har varit mycket, mycket omklädningsrumschefs. Men vann mot två raka? Ja, det gjorde det. Och Onyx tog sig upp. Men det var väl ganska förväntat. Vann inte Älvsjö-serien då?
Jo, här men Onyx var bättre i mötena dem emellan, tror jag. Ja, skitsamma, fortsätt gratta mackan. Ja. Grattis Lidlån, nej, ska jag ju bara. Det har vi redan gått igenom. Grattis Alingsås, hur på den? Alingsås ska spela Allsvenskan, det ska inte vi. Och Partille sopa mattan med hela jävla serien gjorde han. Ja, läggmatch. Men då kommer jag, vad heter han? Vad mycket låg ni på Nordicbet? Tror du jag lagt lagkassan på förlust? Partille? Nej. Johan Andersson går upp eller? Ja, för att läsa Jönköpingsspel. Precis. Yes. Och landslagsman. Och landslagsman. Tråkig kille. Mm, har rätt ut det. Grattis Malmö. Ja, årets mest väntade va? Ja, men har matchball hemma efter att ha vunnit med 1-4 borta mot lagan. Förlorade på lördagen med 6-7. Mm. Så det blir ju en tredje avgörande här. Vinner med 4-2 på söndag. Gott självförtroende, vill dra in lite cash. Hade bokbord på... Nöjd kassör. Hade bokbord på nattklubb. Ritz. Käfta. Eller... Ja, grattis allihopa. Skitkul för er. Det här var jag. Nej, det är fan inte kul för. Och Torén och Holviken fixat. Ja, just det. Torén och Holviken. Det är starkt. Mm. Så extremt stor. Då blir det El Cashico nästa. El Cashico. Men vad fan var det jag såg där? Nej, förlåt. Det var ett gammalt klipp från... Holviken har för övrigt världens modernas matchprogram. Ni skickar ut ett via mail innan matcher till folk som vill boka ut. Ja. Så är det typ... ja, PDF-filer. Jag är jätteimponerad faktiskt, måste jag säga. Vet du hur mycket pengar Höllviken har, eller? Tydligen så har det inte väldigt mycket cash. Skit mycket. Och samma med Torén dem också. Jag tror att Willemsson är där stan för hjärtat. Jag hade fel. Nej, det vet vi ingenting om. Ja, det vet vi. Jo, det vet vi. Det är som varför jag stannar i Hibs. Ja, ska jag ge. Utan jobb. Jag har inte haft något jobb. Hur tror ni jag? Du har varit proffs. Vad är det för lag som går upp till ettan i vårt närmande? Var det Halstahammar? Halstahammar. Sura Hammar får ett extremt hett derby. Det är ungefär som att... Köping också. Det är ju närmare Köping, va? Va? Det är närmare Köping. Ja, jo. Typ visserligen, men jag tror att Halstahammar och Sura är mer konkurrenter. Antagonister. Ja, exakt. Är det Hammar, slakten, om det, man har slagit om Hammar? Det är ungefär som att Edberg stod upp i divan 1. Åh, fan. Och möta Halsta. Så, kul. Inga jämförelser i övrigt? Nej. Finns ingen slug i våra slag eller i Växlå. Jösse är lite slug i, men han spelar kanske inte. Ja, fast Jösse... Jo, företagskuppen ska. Ja, men Jösse rör sig mer i ficka. Slug är ju bäst i serien bakom mål. Mm. Det är det som är skillnaden. Det fick en domare höra, klart och tydligt. Klart och tydligt. Någon slug i. Vad är det med lag som har gått upp i våra serien? Jävlar, vad bitter jag blir när vi nämner vilka lag som går upp. Ja, förlåt. För att... Vadå, varför då? Ja, men jag trodde du menade till våran serie. Jag menar till dem som gick upp ifrån vår serie. Ja, men det är vad det är, Elis. Gjort det gjort. Du kan väl ha pang in i mål i den matchen då? Ja, men det vore ju orättvist. Ja, sjukt orättvist. Ja, det är väl ingen mer lag som har gått upp i våran serie, va? Vad jag vet, sen så är ju inte serieindelningen klar. Nej, jag har ju bara kollat Karlssons karta. Ja, det är ju Gias 86 kanske, men det är ju vi nämnt innan. Mm. Det är fyra värmlandslag alltså. Ja. Vi har Arvika, GS och Skoghall. Exakt. Och så hoppas vi på att vi slipper och blir blandas med Sandviken, Mora, Falun Ungdom och grabbar där. Ja, vi åker hellre österut. Ja. Och så blir du kanske söderut om Lockerud och... Lidköping, va? Lisch hamnar i våren. Mm. Ja, vi får se vad det blir för någonting. Är ni svar på hjärtat? Inget. Du sitter och fruster. Jag är ledsen. Aha. Varför? Ja, din dag blev ännu sämre än min. Och... Behöver du en kram eller någonting? Nej. Jag har köpt Tuborg, Jenis. Hur kan livet vara dåligt? 4,2. Det är som mineralvatten. Ja, ni ska iväg på galej i helgen, har jag hört. Ja, och du är inte bjuden. vill du bli bjuden? Nej, inte med armbågen. Var det med armbågen? Vadå armbågen? Nej, men jag vill inte bli inbjuden nu. Men vet du vilka du kan skylla på? Vilka sitter i spelarrådet? Bro, Viktor, Elias, Walter. Walter. Mm. Vänta, de vill inte ha med. Nej. Jag skyller på det. Ja, det bjudit. De är rädda att hamna på samma lag som är på Bodaborg. Ja, det måste ju vara. Jag trodde du var bjuden, ja. Jag kom hit bara... Fast är det normalt att när spelare åker och gör att de bjuder med till ämnen? Nej, det finns mer rim och reson i att ni inte bjuder med mig. Ja, men du är absolut välkommen på kväll. Absolut. Nej, för vet du vad jag ska göra i helgen? Nej, just det, du ska till Ullared. Nu är min säsong slut. Ja. Nu har min bättre hälft 5 månader där hon bestämmer vad vi ska göra. Mm. Och vad inleder hon med? Hon inleder med Ullared 2 dygn. Ja. Och vilka ska med, Niklas?
Hela hennes familj. Ja, ja, inklusive. Vad är hennes familj? Mormor, morfar, allt det. Jag vet inte. Det är fantastiskt. Ska hänga med? Det är hela släkten. Nej, alla utom hunden. Ah. Och fy fan. Nej, men det är... Skitkul. Jag vet, det blir ett gött gäng i alla fall. Fyll upp star och pramentappen, säger jag. Ulla Red Sportbar. Nej, jag vet inte exakt vilken som ska med. Det viktigaste är att Peter ska med i alla fall. Ja, svärfar. Lite save det. Ja. Så man har någon att inte ha sportbar med. I alla fall, jag tänkte vi drar igång en hashtag. Aha. Den här helgen. Apropå vad? Hashtagen är hashtag pray for Niklas. Ja. Okay. Vi ger hans support. Mm. En swish går också bra för en det, en ölswish. Ja, ärligt talat. Alltså, en ölswish i timmen. Det är det med swisher. Det är ju kung. Mm. Underskattat. Ja, men alltså. Tänk vad rik jag då blev med så mycket följare. Ja, men vi gör så här. Ja, men det som jag drog i om och samlas. Det kommer ut. Det är förmodligen lördag lunch. Ja. När killen lägger ut det. Lunch. Swisha 49 kronor till 070 797 46 35, för att ge mig en lite bättre upplevelse i Ullared. Och skriv ett roligt meddelande i swishen. Ja. Praying. Ja, men det är kanon. Det här funkar för mig i samlas. Det kommer säkert funka för dig. 070 797 46 35. Tack på förhand. Bra. Varsågod. Fan, vilket... Här ska vi ha pausmusik. Ja, ja, men det, vi får se. Killer kanske ordnar. Pausmusik eller? Don't stop believing, journey. Kanon. Körde du sen under matchen eller? Åh, jävlar. Oh my god. Åh, jävlar, nu smäller det, tänkte jag. Om han körde. Vänder vi? No. Oh, nu är klar. Big no. Vad har du med Veckans Pontusson? Vi är klar. Nej, men jag tänkte vi kan rulla in den här. Tack, jag vill sitta och diskutera. Jag med. Jag fan, vi har bara kört en halvtimme. Jag känner mig lättad. Inte jag. Jag känner mig inte lättad. Veckans Pontusson, jag känner mig lättad. Varför känner jag mig lättad? Ja, det är en jävla bra fråga. Ja, varför gör jag det? Jag känner mig... Men grejen är så här att... mycket är ju för att jag har suttit och grisplugg på den här tentan nu i 3 dagar. Mm. Som jag ämnes har skrivit. Och som jag vet att nu kan jag inte påverka det ännu mer. Gött, lättnad. Det är fredag. Jag vet att det kommer vara lagfest i morgon. Jag får bara... Ja, ni fattar. Det är kul. Du får ha kul igen. Kula, ja, exakt. Roliga grejer kommer hända. Jag känner mig även lättad. Är jag välkommen på avslutningsfesten förresten? Ja, vilken då? Avslutningsmiddagen, förlåt. Ja, på middag kan jag komma med middagen sen för att om du har bra låt med. Ja, just då. Klassiska låt. Jag har ju varit väldigt sugen på att klippa ihop när jag säger... Ja, det ska vi göra. Kan vi inte ge en powerpoint? Nej, men en powerpoint? Men vad vill du visa upp då? En powerpoint? Vet du vad en powerpoint... Fan vet jag. Nej, men... Är du 45 eller? Åh, oh, jävla iMovie då. Vad fan heter det? Fan, jävla... En är sin powerpoint på det hela middagen. Ja. Han är lärare nu, vet du. Ja, det är jag. Ja, nej, men alltså, jag fattar vad du menar. Nej, det gjorde du inte. Alltså, jag såg din basketbollsbudget här förut idag. Vart då? På Snapchat. Ja, kunge. Ja. Bra basketboll. Jag köper in massa grejer. Ja, men han bara ser 6 basketbollar. Innebandy set, 6 basketbollar, ärtpåsar. Så är det, fan heter det. Ja, jag vet inte, men jag har beställt in i alla fall. Svansar, ja, så vi kan köra svansleken och... Hur är ordförrådet, Iris? Ja, rasistiska på. Ja, men det... Kul. Hips, tar avstånd från... Nej, det gör vi inte alls. Nej, det är skämt. Nej, vart fan var jag? Du känner dig lättad. Ja, just det. Jag känner mig även lättad över att jag inte behöver spela en jävla match det här är jag. Det är gött att jag inte behöver göra det. Ja, man har ställt in kroppen på att efter då är det slut, då är det klart, om man kräver just allt. Nu är det fan bara gött och släpat allt jävla ansvar är bort. Är det inte så? Jag pustade ut för första gången sen Nyfors hemma, då jag låg med Nacksberg dagen innan. Mm, jävla mongo. Mm, så är det. Hur känner ni? Jag pustar ut, jag samlar kraft, jag ska till Ullared här igen. Ja, du samlar kraft. Ines, hur känner du? Jag vet inte, jag tänker på söndagen, vi kommer inte må bra. Men skit i det. Jag känner mig tyngd nu. Men du är muslim, du behöver inte ens dricka. Nej, du behöver inte ens dricka för att ha kul. Nej. Nej, men jag vet inte, det känns jobbigt när vi pratar om det. På riktigt, jag känner mig tung. Ja. Jag vet inte om det är mitt tunga bröstpass eller vad fan det kan vara. Det kan det vara. Jag tror du behöver gå och prata med någon. Ja, du kan prata med mig. Skulle vi behöva prata? Jag är faktiskt snart utbildad terapeutcoach. Det kan finnas många terapeuter på lördag kväll annars. Ja. Jag har haft ett individuellt samtal med jag skriver en liten uppsats om att om du vill komma in till mig så kan vi ha ett litet samtal, du och jag.
så vill du nog lösa det. Nej. Då kommer jag förhoppa en sån här behaglig röst. Mm. Där jag ändrar tonläge rätt ofta. Stefan Strömgren. Jävlar vad damp jag får på sånt. Typ prata med kuratorer och sånt där. Mm. Men det, inte för jag har gjort det mycket. Det ställer väldigt öppna frågor som får det att svara väldigt utförligt. Utan att sluta prata så där. Tving fram det. Men det svarar jag går till. Jag har ingen bra radioröst. Det har jag ju märkt. Att det är... Du har radioutseende. Ja. Alltid, tidningsröst. Alltid lika roligt återkommande skämt. Nej, men det har man ju märkt att det är 85 avsnitt. Fan, det är ju inte skitbehagligt att lyssna på. Men... Vet du vad jag ser fram emot? Nej, men det är ingen som tvingar någon heller. Det är bara att slå av. Ja, eller hur? Duger. Ja, mute. Fotbollen. Ja. Jag känner för tiki-taka. Mm. Jag känner för att kroppsfinta bort någon... Något fett i division 5. Ja, jag är inne så ett jävla radarpar i femman. Nej, ni ska inte spela någon fotboll. Kommer du ihåg förra när vi lekte sönder den i Karlskog och bara ja. Jag har nog aldrig sett. Är det Ingman som kryter runt på mitt fält och försöker spark för? Jag vet inte om han var idiot. Ingman? Nej, inte Ingman. För fan, vad heter han? Didriksson? Ditman. Didriksson. Vad fan får jag för ord? Ditman. Han... Plocka mig någon av det så fick jag utkort. Ja, vilket som inte skrattar att de har spelat i tiki-taka. Jävlar. Alla vet ju att Viking är kända för sin tiki-taka. Ja, det är sen gammalt. Det är sen gammalt. Det är jag och Mackan i alla fall. Och slår vi långbälle på Sizer. Ja. Och Henka står varje långbälle. Vilket lir det. Ja, det är skönt spel. Ja. Det är kul. Nej, vad har vi att ta tag i? Innevarande säsongen är slut. Din grillsäsong har börjat. Du har dig framkuk för länge här ute, ser jag. Jag vet inte om jag berättade sist att jag släpar ut det jävla åbäket. Tvättar rent den i en och en halv timme, för jag har tydligen inte gjort det höstas ordentligt. Ställde upp den på verandan, gick och la mig, inväntade morgondagen, vaknade upp, tittade ut, snö. Men nej, nu har det ju faktiskt sett rätt hyfsat ut, så till veckan då. Mm. Då steker och kör jag inte speciellt mycket mat i ugn här inne. Jag har en del entrecôter som står hemma och väntar på att sen justas. Du har elgrill då? Ja, men jag väntar ju på invite av Niklas. Jag är ju lite av deras adoptiv. Ja, men då, jag har planerat. Ja, men du, vet vad vi gör? Du får fan komma ner till veckan. Snyggt. Någon dag. Ja, jag har planerat det. Vi hela laget dyker upp en tidig lördagmöra. Det gör ni inte. Jo, under sommaren. Tidig lördagmöra. Nej. Liten badpool med vad heter pilsner. Det? Ja, pilsner, boomblaster och jävla massa jäger. Ja, jag vet inte vad mycket för nämn. Fläder. Och fläder. Ja, och så kör vi gårdfest tills Niklas och Elina kommer ut och är med på. Och vad lång gårdfest tror ni att det blir? Lång. Lätt 25 minuter. Lätt 25 minuter. Ni kan ju försöka köra iväg oss i alla fall. Ja, det är hur. Polisen lär inte komma på en timme. Nej, och sen törst in när du är. Nej. Så det... Då är spelningen för polis. Bombväst. Kom där då, kom då. Ja. Har det varit en frispråk i podden då? Ja, man. Det är kul. Vad tänkte jag på? Jag känns som jag drar upp det här. Jag drar det här. Ja, det är bra. Fortsätt. Ja, jo. Jag vet. Jag och Niklas är deprimerade. Jag har nog aldrig bidragit så lite, det tror jag inte. Nej. Men jag känner också att det har tagit längre tid för mig och Enis att kravla oss ur det här. Ja. Du verkar... Dumt. Du verkar oberörd, Mackan. Ja. Du är respektlöst. Nej, men grejen blir ju att... Det är ju en massa SSR-klubbar. Det rasar till en säger Falun och... Käften. Grejen blir att... Ja, vad heter det? Var ju tvungen att ta tag i saker direkt på måndag. Eller tisdagen i alla fall. Och då blir det att man får ju tvungen att kaffa bort det. Så det blir ju att tänka på något annat. Och då är det nog lättare. Lättare om man sysselsätter med grejer. Nej. Skulle jag ha lugnt still den här veckan och sket i allt, då har det varit jobbigt. Så det tror jag. Ligga hemma i ett mörkt rum. Ja. Jag kommer nog gå i väggen någon gång, tror jag. Jag är tvungen att sysselsätta mig hela tiden. För annars får jag panik. Då stänger jag in mig i mitt eget huvud. Och det är tankarna inte bra i mitt eget huvud. Nej, så om jag sysselsätter mig med grejer, då slipper jag att vara med. Jag kan tänka mig att du är en usel rådgivare till dig själv om du väl sätter och börjar fundera. Ja, men det är jag. Jag behöver hjälp. Apropå terapeuter. Ja men det säger ju så. Man behöver prata med dem. Jag behöver hjälp. Psykologer är ju oftast ganska psykiskt studier. Va? Ja. Annars baserat på. Ja, men för annars förstår du sig på den personen källa. Som kommer. Det behöver en viss grad Marcus Molins av
mental instabilitet för att jag kan köpa in. Jag kan köpa den gamla tanken från, vad var det, Filip och Fredrik som lanserade att man behöver vara några procent ond för att förstå världen och för att klara sig bra i världen. Mm. Men jag vet ju inte om du behöver vara psykopat för att vara psykolog. Jo. Nej, men jag sa inte psykopat. Jo. Ja, kanske jag sa. Men lite psykiskt instabil tror jag behöver vara. Ja, säkert. Ja, däremot är det nog bra att på något sätt ha upplevt svårigheter för att kunna hjälpa folk som har svårigheter. Ja, jag är från betongen och det har jag. Alltså. Så, tjono. En tuff och tjock. Tjono, län. Så drar jag kapsen bak och fram. Ja, precis. Ja, men det är häftigt. Ja, du är chaufför. Har funderat på att köpa in proteinpulver nu. Vad är 80? Way 80. Som jag ser från det ena till det andra. Ja. Det är bra, driv den här podden. Ja, jag driver på det här. Jag känner mig för prat. Ja, men det är bra. Du behöver hjälp. Du behöver prata med någon. Ja. Prata i podden nu. Ja, exakt. Ja, men det funkar ju lite ungefär samma sak. Nej, men det behöver jag göra. Ja, det behöver. Kanske lite gainer. Ja, du kanske lite, kör lite gainer. Lite massa får det här kroppen börja med. Jag är lite rädd för att det kommer flötsa lite också. Ja. Nej, du tränar ju ändå, fan. Ja, jag gör det. Jag och du verkar ju inte ha farens gener. Nej, nej, det ska gudarna veta att jag inte har. Så nej. Jag klarar mig nog för den biten. Ja. Jocke lyssnar inte på den här podden, va? Nej. Jocke Brappnät. Ja. Nej, han lyssnar inte på den här podden. Nej. Han var faktiskt så kollig kvar. Det var han. Ja, det var kul. Nej, men det funderar jag på. Ja, det tycker jag. Mm. Sen vet jag inte vad för effekter det har av alltihop. Jag försöker ju deffa lite nu, ja, men det är fan inte lätt, alltså. Nej. Man känner sug efter choklad hela tiden. Mm. Jämt och ständigt. Var du också nyss? Nej, man hungrig. Nej, men jag ska i alla fall skära ner lite. Nu när jag gör massmatlådorna så ska jag göra en matlåda extra. Och så flytta liksom lite från varje portion. Mm. Så att det blir en matlåda extra så jag käkar oftare och mindre. Det är inte bra med deffing. Jo. Nej. Det är det. Beror på vilka badduxer du ska komma i. Precis, och hur snygga bröst du vill ha. Sant. Sant. Men ja, nej, var det inte. Det här var inte. Vart fan skulle jag komma? Bröst. Ja, nej. Jag var lite mer in på det här med att hur mycket ångest har du efter du har lagt i briostdiet i 4 veckor? Niklas. Oj. Det blev jävla... Nej, det blev matpodd här. Nej, men det blev inte så farligt. Nej. Det var... Inte farligt, jag kan inte upp fan... Kanske du bryr dig inte om farligt. Du sket i det alltså. Nej. Jag sa att det blev inte så farligt mycket briost. Efter andra Arvika-matchen så satt jag uppe på natten. Men för min kroppshydda så var det ju bra att vi inte gick till en tredje avgörande match. Att det inte blev en natt till där. Ja. Och att vi inte förlorade orättvist i en tredje match. Mm. Så att jag inte satt och deppa hela veckan och satt hemma och tröst åt. Nej, nu hoppar lite oskrokor. Han är ju fitness, kyckling bacon i morse. Mm. Lite fett, mycket proteiner. Mm. Bra, jag trodde du skulle komma ner och käka frukost där. Ja, jag skulle gjort det, men vad fan, jag hade men du jobbar. Jag jobbar, jag är en upptagen man. Ja, det är du. Hidrottsläraren. Ja, kul för dig, Nis. Du är alltid aldrig där borta. Ha? Du är... All lärare? Nej, jag är resurs måndag och onsdag. Jag känner jag lärare, eller idrottslärare för ensamkommande på tisdag och torsdag. Så du har planerat och gjort något att det där, eller? Du ska med alltså 24 säsong, eller? Ben. Jag hade jättegärna varit med och kört, men jag har inte lust. Han har inte fått kontrakt utav Hipsa. Nej, alltså inget kontrakt då. Så. Jag tänkte haka på Karlsson när han kör sina kommande 98. Ja, han har ett pass att ta igen. Han har ett pass att ta igen, nöger. Mm, det där ser jag bara... Och då gills... RTK-t. Då gills det inte att gå och prata i telefon och prata med, alltså, som gymmer för att man gymmer, kille. Mm. Det gills inte. Nej, han kommer och kika. Varför att man är där så gills det inte. Det är inget träningspass. Kom och klaga på min gymmusik. Ja, det är dåligt. Jag älskar ju din musik. Ja. Du får ju inte säga vad jag brukar säga till det. Nej. Men jag säger ju viss grej och så säger det. Ja, säger det. Och så sätter han på sin musik. Mm. Och då är det... Och då är det bra. Då är det järn. Mm, det är det. Det är järn. Mm. Luktar testosteron. Ja. Sen är inte jag någon gymkille. Nej, det är det. Ska jag göra någonting då ska jag ut i spåret. Mm. Ja, säkert. Ja, det syntes på avförsyran när vi griste igenom 16 km. Att jag behöver ut i spåret. Att jag inte behöver lägga mig på gymmet. Nej, men alltså det var jag faktiskt imponerad. Det trodde jag fan inte skulle klara det runt.
Helt ärligt alltså. Ja men helt ärligt, för men då är inte för en skitmycket innan. Jag menar 6,5 km är ju ändå en, och i och med att det var mycket upp och ner så blir det ju jobbigare. Och framförallt eftersom vi sprang mot sols och vi fick, det finns ju en lång backe bakom. Och jag tänkte att måtte vi nu springa med sol så att jag får Lidl-backen nedför. Nej. Ja just det, den lång backen var ju, fan vad trött man var det. Ja. Men ja, kul. Själv. Du sprang inte. Nej, men jag vann på lotteri. Det gjorde jag. En diskmaskin, en tvätt. Tack. Högtryckstvätt. Jag var så förbannad på er. Gud vad Niklas ville ha den. Ja, vill ha. Fast han har köpt ner den till juggen. Snyggt. Vi bygger hus där borta. Ja, får se vad vi gör i sommar sen. Ja. Lite triathlon och sådär kanske. Mm, kanske också våga ha med. Jag har en gruvlig revansch på triathlon att ta ut. Ja, den får vi nästan köra som årligt. Ja, men det är extremt revansch det. Jag ska ha en bra cykel här. Men Elias berättade på mötet igår att vi behöver köra triathlon senare så att det inte är så kallt i vattnet. Han vände, han var den enda som gav upp. Ja, efter 5 meter. Han var ner till vattnet. Jävla pussy. Så sprang han upp igen. Ja. Ja, det är bedrövligt. Vem cykel var det som kollapsade? Toys. Toy. Ja. Toy går vi skitbra till. Och Toy, han är så skön Toy, för han är väldigt avslappnad och down to earth och sådär. Men han sa att, är jag med till löpningen, då vinner han. Ligger jag med i toppen i klungan till löpningen, då vinner jag. Och det var ingen skryt, utan han var bara helt säker på att löpningen kommer jag vinna, men då krävs att jag är med i klungan fram på stress. Och han låg väl helt okej med. Hur nöjd var jag, tror du? Jag till hela backen när hans kedja hoppar. Man gick, nej, det gick väl helt av. Ja, just det, kedjan går av till den här. Jag och Toy ligger jämsides på vägen då. Jag tänker ju samma tank att jag måste dra ifrån Toy, för annars kommer ju han att springa ifrån mig sen. Vilka var framför er då? Fille och Hedda låg framför mig, men det hade ju bra cykler. Jag och Toy hade skitcykler. Så vi krig på som fan där nere. Och så small det tv-rummet med Toy-kedja av. Klart, tänkte jag. Yes! Va? För oss oinvigda, vad skriker Toy vid ett sånt tillfälle? Ja, skriker inte. Fan, kedja. Ungefär så. Vad hade jag gjort? Och Anton bara, vad fan, vad blir det? Vad hade jag gjort, Regan, om min kedja? Du har slängt cykeln efter mig, förmodligen. Ja, det hade jag. Ja, jag har gjort. Jag som kickoffen innan slängde cykeln. Mm. När vi skulle cykla upp till Utsiktstorna och slängde cykeln i halvbakan och gick. Då var jag arg. Ja, jag och du chillade på vägen hem sen. Om vi gjorde. Så började det spöregna. Ja. Bra kickoff. Mm, riktigt bra. Bra tält. Fråga Simon Larsson. Ja, fråga Simon Larsson. Ja, nej, men det ska bli kul att det här drar igång. Vi är väl som Coop allihopa. Jag ser fram emot det. Försäsongen. Men man känner, alltså det, känslan när du har varit på gymmet och kör ben. Då är du nöjd, då är du stolt över dig själv. Du är inte lika stolt när du köper röst. Du känner dig tung. När du köper ben, då är du glad. Va? Då är du glad. Nej, men försäsongen. Alltså, vadå? Försäsongen. Det frigörs mer endorfiner i benen. Och det bara sprutar testo i en känsla. Så. Ja. Så ben, ja. Ni borde köra lite ben. Du har bra vader dock. Mm, det ska jag ha för. Men det är bara för Anna Åderbrock. Det är därför. Jag fyller ut av mig. Ja. Nej, men ben. Ja. Ska vi gå och köra? Nej, men... Du skulle bli strumpmodell. Ja, men ärligt. Men ärligt. Ja, det skulle du känna som fan. Nej, men jag har inte den typen av muskelfibrer så att jag kan få stor volym. Nej, du blir lång och sen är du. Mm. Jag tror jag har bra potential. Men ja, men du har ju den kroppen. Det är typ som jag. Ja. Alltså, det här också, jag skulle kunna. Ja, ja, men du har många typ 2-fibrer. Mm. För vi är ju så här korta. Min biceps blir ju jättestor för att jag har så korta armar. Ja. Så det, vi har ju tur. Ja, jag har ju bavianarmö. Men det är sjukt lång alltså. Ja, jävligt lång. Ja. Fan vad lång han är. Jag ska köpa 105 cm nästan. Det är doping typ. Det är ska jag stå vid Viktor i målområdet och ska vara VM-klubba. Du svar på Sergej Focke. Ja. Men du ställer dig på blåvitt som kära. Ja, ja. Bara fångar upp dem. Ja, det ska bli kul. Vad mycket har vi rullat igång nu? Vi är på 50 snart. Ja, fan vad kul, då har vi 10 minuter på kvar snart. Nej, det har vi inte riktigt. Vi måste fan, vill folk alltså lyssna på det? Nej, nu, grejen är att nu har vi spelat färdigt. Nu är vi helt ointressanta i 5 månader till. Ja, alltså vi kommer typ bara Vi kommer ju kanske köra. Alltså en tes sen så blir det ju att vi tar ett litet uppehåll kanske. Nej, vi har 2 veckor kvar med, vi har 2 veckor kvar inför och efter SM-finalerna. Och då kommer vi även beta av en säsongsutvärdering av division 1. Och vi kommer även prata lite grann om seriendelningen. Mm. Det vi inte har pratat om nu, som vi skulle kunna ta i dagens podd, det är lite silly season. PG är klar.
Pontus Gustafsson är klar för två år, nya år i Hagfors IBS. Är det officiellt? Officiellt, fick reda på det igår, för jag såg hon gå utanför kansli. Jag bor precis utanför kansli. Men, och killer stack inte ut huvud och skrek efter någon, så räknade med att det var positivt. Exakt. Och att Hivs lag ute på Instagram för den typ. Ja, men bra. Så, kul! Mycket kul. Örebro har plockat in Johan Nordström från Kumla. Mm. Oh, jävlar, jag tyckte du menade den jävla flinten från GS. Fan. Jävlar, vad blir det? Läxa menar du? Ja, just det. Jag tänkte, bra ord var. Karlsson får klippa. Ja, är han klar alltså? Ja. Mm. Och Hannes Karlsson ska tydligen också spela där. Också ganska mycket. Örebro. Han är... Och jag tror att Lillån jagar en hel del spelare de också. I och med att de måste ju förstärka. Så de måste ju plocka från olika ställen. Jag kan tänka mig att de har du fått också sliter några sköna kommentarer av, vad heter han? Jimmy Svensson? Jimmy Karlsson. Jimmy Karlsson. Angående, hatar han Nordström nu? Nej, fan, eller? Nej, jo. Men det vet jag väl inte mer. Nej, han hatar Lillån, det var inget. Eller? Nej, däremot, jag tar lite snabbt med Jimmy här i... Han sög om att komma hit där. Här i häromdagen. Och då... Nej, till oss. Ja. Nej, fan, vi kör ju först som grejer. Ja, just det. Han skulle passa perfekt i Köping. Sura. Ja. Va? Sura. Sura. Ja, men något sånt. Mm. Hänga i Vegas, spela poker, komma till mitten på sig. Ja, han gör det under framgång. Ja, men fan, jag tror han är lite piskad nu. Jag tror han får en helg eller någonting max i Vegas i år. Ja. Oh. Typiskt. Och jag var så här, 3 veckors projekt förut. Ja, okej. Gud, vad tråkigt. Ja, det är sant. Nej, men Kumla kommer väl rycka sönder. Jag tänkte säga rädd för det, skit vill jag i. Men där så kommer det nog försvinna en del spelare. Västerås har jag hört att det är många som rör sig från också. Som kommer fråga om vart det handlar om. Det handlar i andra divisionsklubbar. Ja, eller? Örebro har jag hört rycker ett par stycken. Okej. Okay. Hjälmbröderna. Ja. Sen har väl, vet du, Simon Berg har väl en hel del anbud både från hög nivå, alltså typ SSL och han är bra. Även ja, han är rätt duktig, va? Ja, jag har inte sett han visserligen, så jag vet inte, men bollskicklig, jag har hört. Fysisk. Så frågan är vad mycket etablerat Västerås får kvar. Mm. Ja. Köping jagar väl hejvilt efter ganska mycket. Arvika verkar tappa ett par etablerade gubbar. Mm. Men det känns som att det är så tidigt så att det är långt kvar. Det är provträningsveckor. Ja. Så det känns inte som att vi behöver beta så jävla mycket silly season nu. Nej. Men Nordström läste jag var klar i alla fall. Ja. Och presenterad. Bra värvning i Örebro. Han är riktigt bra för dem, säger. Bra för Örebro, bra för oss. Ja, det kan man inte säga. Så är det. Ja. Lockerud har gjort klart med, heter han Anton Olofsson. Ja, det är från FBC Lerum. Han var lagkapten där för par år sedan, det kanske var då också, det vet jag inte. Men kanske var jag slagare. Det verkar väl vara en bra värvning där också. Så. Han var tydligen lagkapten när vi spelade division 1, va? Var det inte så? När lockade du mötte dem sist. Och då tänker jag, det brukar vara bra karaktärer. Men sen när de gick upp så avsätter de honom. Nej, jag har lite problem med skador och sådär. Så. Okay. Ja, men det var en bra värvning. Mycket sa väl att han var duktig. Ja. Är det några fler som har varit presenterade och klara? Skogala är ju klart med ett par stycken av sina egna. Ja. Skogala är ju klart med Charlie Tennis som sportchef. Kallt. Bytt ut hela, det är ju nytt och fräscht i sportgruppen. Mm. Simon Klein kommer väl att jobba som, vad står det, play manager. Mm. Nu har inte jag läst på jättemycket, vad blir Coops roll? Ska man vara med i båset eller är han med i sportgruppen? Coop ska vara med, alltså en länk mellan själva laget och sportgruppen eller vad fan det var. Eller om man ska vara en länk mellan både... Men i bås eller inte? Nej, inte i bås tror jag. Springpojke. Tror jag, men det vet jag inte. För Fimpen är kvar, eller? Ja. Fimpen är kvar. Ja, jo, det ska flytta upp. Han är för IBF. Vad heter han? Marcus. Lindryd. Ja, det kanske han heter. Det ska flytta upp in i alla fall. Så Kopen skulle... Men, vänta, är han nytt Google nu? Ja. Ja, okej. Okay. Mm. Det är sämre han har haft IBF. Och sen skulle... Vad heter han? Det borde ju betyda att de kommer flytta upp en hel del 99 också. Ja. I A-truppen. Ja, det är på tiden. Borde väl betyda. Vad heter han? Han som är utbildad sportmanager. Management. Ja, i alla fall. Det byter ut hela sportgruppen och gör nytt. Ska jag ta ett samtal? Ja, okej. Okay. Ja, men det är ju frågan, Ines. Mori. Va? Hallå, Erik Hjort. Erik Hjort har också varit i Lillån. Okej. Okay. Ja, han pluggar ju sportmanagement i Örebro. Mm. Så. Precis, på Örebro universitet. Mm. Enligt Hellqvist, bra kille, Skogals kille, spelat i Lillån dock. Dock.
Ja, nej, men det bygger om och gör nytt och fräscht. Det kan vi behövas, jag tycker. Ja, men någonstans måste man göra en liten inventering och utvärdering av okej, vad var det som inte funkar i år? Hur ger vi oss själva de bästa förutsättningarna framöver för att lyckas med det vi inte lyckades med som vi ville? Mm. Så det är väl... Det är väl det de ska göra. Det kan jag tycka är både vettigt och rimligt. Mm. Sen gillar jag ju bilden. Jag kan anta i alla fall att det är Charlie som har varit där och med kameran. När Ante skrev på igår bilden. Och när Ante sitter i en gammal slökig t-shirt hemma hos sig själv. Det ligger lite Xbox-doser. Ja, alltså lite allmänt så här ungkarlslya. Inga kostymer alltså? Nej. Och... Och bild på Ante då som sitter där med Möra Frill och skriver på. De signade med någon din bil idag va? Eller igår? Ja, det blir säkert. Men jag gillar det ändå. Det kan jag ändå känna. Ja, det var väl den sillen vi har, eller? Ja, men det känns också som att det känns vettigare att ta längre fram sen. Det kommer mer. När vi inte har några matcher och så och gå igenom. Ja. Kan vi inte släppa vår bomb då? Ja, släpp den då. Jesper Karlsson är klar. Ja. Karlsson, du vet. Ja. Han vet inte. Han är inte klar. Nej, nej. Nej. Det är lugnt. Skrev lite med Erik Westlund igår förresten. Mm. Han undrar om fallet var sugen på Mora. Nej, det kändes inte. Varför? Nej, det kändes inte som det var rimligt. Nya brudar? Ja, jo, det är väl det då. Säger du någon som har fått kväll? Ja, exakt. Det är väl det då. Nej, men jag chatt lite med honom sådär. Han har ju inte att kvar på kontraktet där. Mm. Och han trodde de skulle få upp en ganska bra trupp. Och de har också en jättebra 99-kull som de kommer bygga på. Ja, det ska vi också komma ihåg. Så att de kommer att bygga någonting långsiktigt. Och så Johan Tomt nu. Som Lem Varvär kommer ju få till mig igen och kommer nog att spela i Mora. Okay. Så de har ju ett par gubbar som har ganska mycket SSR-rutin. Så det borde ha bra chanser i ett annat stort. Det är ju ingen snack. Mellersta Svealand för dem, eller vad kan det bli? Nej, jag vet inte. Det beror ju på. Får se i serieindelningen. Får jag hoppas att vi inte får den. Om jag ska vara helt ärlig. Men, ja, det var väl det vi hade, eller? Ja, det eller? Var det. Och vi håller ju såklart också... vi ser ju till att vi ger lyssnarna en löpande uppdatering. Även om det kommer gå att läsa om... Våra nyförvärv och allt som är klart innan vi droppar det här. Men det är mycket roligare att höra vad vi tycker om saker och ting. Ja, definitivt. Definitivt. Vi kan prata lite om dem. Ja, exakt. De jobbar som rullar in. Ja. Men jag tror vi klappar ihop där. Mm. Låter Killer göra efter arbetet. Mm. Inte du har någon sista veckans spot och sånt? Ja, bensinpriserna på Shell bredvid på Nordstrand nu var jävligt billigt. Tank som fan jag var där, tänkte jag. Nu ska jag... Ja, pratar vi, då pratar vi 8-9 kronor. Nej, nej, inte så. Men det fan är på nästan 11. Va? Ja, det var sjukt. Jag stod och tankade, jag såg kronor och hände inte med den. Nu kör jag. Alla lyssnare, åk till Shell, Nordstrand. Ja. Det var svinbilligt. Eller så bara... Shell. Eller så var jag bara helt borta och inte så. Men nej, men det skickade jag. Du tankar diesel, säger jag. 11.36 eller något sånt där. Ja, ja tack. Tankar diesel. Ja, men det var skitbra. Ett tips. Härligt. Vi avslutar så. Och så säger vi lycka till med proteinpulvret, Enis. Mm. Och lycka till med dina mörka, jobbiga tankar. Ja, tack. Man kan slit på som terapeut i helgen till... Ja. Alla som kan tänkas behöva det. Fy fan vilket samtal jag ska behöva, vet du. Och Killer, lycka till med klippandet av podden. Tack för den här veckan, hörni. Ni har lyssnat på Hipspodden med mig, Niklas Andersson. Nej, Marcus Drigger Pontusson. Och Enis Mikjadic. Ha det gott med er. Hej.